Hej och hjärtligt välkomna till premiären av Sverigemästarna. Här ska vi gå igenom den svenska fotbollen och äntligen så är den ju igång med allsvensk fotboll nu på söndag. Niklas Andersson, välkommen hit. Hur mår du? Jag mår jättebra, för det är fotbollstid igen och ligorna är på gång. Inte minst den svenska ligan, allsvenskan. Hur kan man vara något annat än glad när vi är framme med det vi har längtat så mycket efter? Och som i våra tidigare program Europamästarna så har vi med oss våran vän Daniel Olenklint på Skype. Daniel, är du med oss? Hur mår du? Absolut, jag mår också jättebra. Fint väder och äntligen allsvensk fotboll i tablån. Det ser jag oerhört mycket fram emot. Hur har det gått att klara sig egentligen under det här uppehållet, Daniel? Har vi överlevt detta på ett bra sätt, tycker du? Ja, jag tyckte det var några väldigt konstiga veckor till att börja med. Sen kom man in i någon sorts mode där man började acceptera faktumet. Men nu har det varit stort sug efter fotboll. Har sett lite Bundesliga de senaste veckorna. Har väl varit OK, men inte mer allsvenskan. Och andra storligor drar igång nu. Det ser jag fram emot mycket mer. Vi har ju haft nytta av det här uppehållet. För oss har det här ju gett en väldigt bra idé, Rickard. Mm. Vi har ju kommit på det här med att allsvenskan är ju lika kul som Champions League. Kanske ännu roligare. Europamästarna, vet ni, det har ju varit den dagen som det spelar Champions League-fotboll. Men nu har vi kommit på hur mycket vi älskar allsvenskan. Vi drar igång Sverigemästarna och vi kör varje vecka. Onsdag klockan 12, Sverigemästarna, hela allsvenska säsongen. Det hade vi aldrig kommit på utan corona. Absolut inte. Och det som vi nu då kommer att göra i det första programmet är att vi gör en slags bibel, som man ofta kallar det. Vi går igenom alla de allsvenska lagen, vad vi tror de hamnar ungefär. I fortsättningen då från och med nästa vecka så kommer vi alltså se tillbaka på helgen som har gått, matcherna som har spelats. Och se fram emot de matcherna som kommer. Och då kommer jag ha lite bättre koll på lagen. Det är inte helt enkelt att veta vad de svenska lagen förhåller sig idag. Eller vad säger du, Niklas? Det är inte alldeles enkelt. Vi ska påminna tittarna om en sak också. De kan nämligen vara lyssnare också. Det är inte säkert ni tittare, för den här kommer ju som podd också. Om ni inte står ut med att se oss så kan ni i alla fall lyssna på oss. Podda istället. Mycket bra. Daniel, vad säger du om det här med... Du lever ju på att reka matcher och sådär. Det måste ha varit otroligt frustrerande för dig under dessa tider. Ja, men verkligen. Det var ju en mindre chock när vi insåg att det faktiskt skulle bli ett långt uppehåll. EM ställdes ju in, men det är ju som i livet. Man måste anpassa sig. Nu har vi laddat batterierna här och är mer laddade än någonsin. Och någon liten rek kanske vi kan trycka in i detta program också. Vem vet, det kanske kommer någon trymning från Niklas också. Vi ska i alla fall titta på lagen och vi börjar nerifrån den här gången. Vi tar och tittar på de lagen som vi tror tillhör något som man kanske inte ska säga. Säger man bottenträsket? Man säger bottenträsket. Vi har ju, både jag och Daniel, gjort varför en liten rankinglista här. Där vi ska blåsa igenom allsvenskan och vi börjar lite hårt då. Nerifrån med de lagen som vi tror är sämst. Och Niklas är först ut med sitt lag. Som han tror kommer på 16:e plats och det är... Varje poäng som Varberg tar under den här säsongen är en skräll. Jag skulle säga att Varberg har gått upp i allsvenskan av misstag. Därför att Superettan var så dålig förra året. Därför har Varberg ramlat upp, om man nu kan göra det. Det här är en klubb som aldrig varit i allsvenskan förut. Och som är byggd på en massa hemvävda lirare. Deras spetsvärvningar nu är Alexander Johansson från Tvååker och Gustav Norlin från Skövde. Inget ont om de här killarna. Energiska mittfältare, riviga och duktiga. Men är det så man bygger ett allsvenskt lag? Jag tror inte det. Jag tror inte på Varberg. De kommer sist. Vi har också Daniel Olenklint som har en liten känning in i Varberg. Du har också satt dem på 16:e plats, men berätta om din relation till tränande. Ja, men jag har ju spelat fotboll med Joakim Persson och vi är ju kompisar sedan länge. Så att jag håller en tumme för Joakim, men som Niklas sa, det här blir tufft. Till att börja med var ju Superettan väldigt svag i fjol, vill jag hävda. Varberg kvalade ju faktiskt till negativt kval året innan. Och lyckades då ta sig upp i fjol. En stark bedrift, men allting talar för att Varberg åker ur. Och vi är helt överens när det gäller den sista platsen. Ska också säga att vi har gjort de här listorna helt separat. Men vi landade på samma lag i botten. Då går vi in på nästa lag. Och där är ni inte helt överens. För där har du placerat Falkenberg, Daniel. Varför kommer de näst sist i år? Det känns som att Falkenberg har sprungit lite över sin kapacitet. Klarat sig kvar med en hel del flyt på slutet och jag tror att det kan vara dags att vända ner nu. Man har även målvaktsproblem. Man har tagit in Viktor Noring här som ersättare, men det är absolut inget säkert kort och jag tror att Falkenberg definitivt kommer med i nedflyttningsstriden och jag tror även då att de kan åka ur i år.
En tränare i Allsvenskan förra året som fick ganska mycket credit för ett gott jobb var just Falkenbergs tränare. Niklas, kan han göra underverk igen? Ja, kanske kan han det. Laget, det finns ju ingenting som tyder egentligen på att Falkenberg skulle klara sig kvar. Jag håller med Daniel om det. Men jag har respekt för det Hasse Eklund har gjort. Inte bara nu utan i flera olika omgångar med Falkenberg. Han har ju gjort det väldigt bra och lyckats klara kvar det här laget i Allsvenskan fast man kanske inte haft material för det. Det är återigen ett färglöst lag. Jag såg Falkenberg själv i en träningsmatch eller om det var en cupmatch mot lokalkonkurrenten Halmstad BK. Falkenberg vann matchen. Det var före coronauppehållet. Men de blev ju mer eller mindre utspelare av superettanlaget Halmstad. Jag tycker det ser väldigt tunt ut här. Man har framåt. Ska man förlita sig till att jag tror det är Chibuke och Anton Wede som ska göra mål. Jag vet inte om det kommer att funka i någon större omfattning. Jag tror att Falkenberg får det tufft, men som sagt, jag har sett Eklund trolla förut med det här materialet. Jag chansar på i min tabell att han klarar inte en kvalplats. Hur går det i kvalet? Ja, det står som vanligt och väger för Falkenberg. Då har vi alltså Niklas som har placerat in Falkenberg på 14:e plats och på den andra nedflyttningsplatsen tillsammans med Varberg har du istället satt Östersund. Vi slammar igen Norrlandsfönstret nu. Man brukar ju prata om det förut. Sundsvall åkte ur i fjol. Jag tror det är Östersund som står på tur här. Östersund var ju för bara några år sedan ett topplag i Sverige. Man var ute i Europa, man mötte Arsenal, man skakade om Arsenal. Det var ju fantastiskt. Men det levde man ju på felaktiga grunder. Det visade sig ligga fiffel och båg bakom Östersunds satsning med juridiskt och moraliskt tveksamma lösningar. Östersundsbygget har havererat. Nu står man där med ett risig ekonomi. En klubb som mer eller mindre har rasat. Och jag tror faktiskt att det börjar närma sig Superettan. De skulle ju kanske redan varit i Superettan, hävda en del. Eftersom de hotas av tvångsnedflyttning. Ett tag i höstas hade ju Brage fått deras plats och sen fick de tillbaka den igen. Jag orkar inte med Östersund längre. De hör inte hemma här. Ut med dem. Mm. Näst sist för mig. Daniel, du har valt att placera dem något högre upp. Vi har ju överens om botten 5 och där ingår de, men du har satt dem på 12:e plats istället, Daniel. Vad är det som gör att du tror att de får 4 lag bakom sig? Att jag börjar med att jag är helt enig att laget inte borde spela i Allsvenskan i år, men nu är så fallet och jag tror att det kan finnas en liten sammanslutningsfaktor i laget. Nu är det faktiskt alla mot Östersund. Det vet vi kan stärka gruppen. Det kan vara så att hela laget, hela klubben går samman och verkligen krigar för sin plats i Allsvenskan. Man har ju inga pengar kvar. Man måste visa på sportsliga planet här att man stannar kvar i Allsvenskan med det material man har. Så att jag hoppas och tror att det kan finnas en liten uppsida då av att alla är emot Östersund och att laget sluter sig samman. Det som talar för Daniels teori här lite grann är väl att man ändå har ett ganska bra försvar. Man har Keita i mål som jag tycker är en helt okej allsvensk målvakt. Man har några backar här som är unga och i rätt ålder. Jag tänker framförallt på Thomas Isherwood som är en riktigt bra MBP-produkt. Vi har en AIK-produkt, Noah Sonko Sundberg, som också är en rejäl försvarare. Mm. Också har man en 24-åring, Isak Sasekwambo, som har varit över Chelsea faktiskt, som har varit en supertalang i svensk fotboll länge, inte slagit igenom. Det här är ju några spelare i rätt ålder och som framförallt defensivt är ganska bra. Framåt däremot så är det en massa konstiga chansningar från alla möjliga hörn av världen utom Jämtland. Och det lyckas ju en gång, den här gången tror jag inte det gör det. Om Östersund ska etablera sig igen, då har de ett viktigt år framför sig där de kanske, beroende på var de placerar sig, får en chans ändå att bita sig fast i Allsvenskan och kanske längre fram hitta någon slags nytt hopp. Vem vet? Vi får se. På den kvalplatsen istället så har Daniel, du valt att placera den andra nykomlingen, alltså Mjällby. Slutar de på 14 plats, tror du? Ja, jag har ju tippat det, men jag får ju samtidigt ha en viss reservation för att Mjällby såg riktigt trevliga ut här under våren eller sen vinter när man ju gjorde det riktigt bra i kuppen. Jag har även gjort ett par bra nyförvärv där jag tycker framförallt att Batanero där är intressant. Han har en väldigt hög högsta nivå så att ja, det kanske är så att jag är lite väl tuff mot Mjällby, men jag vidhåller då att Superettan var bedrövligt svag i fjol, vilket gör att både Varberg och Mjällby får det tufft i år. Vi har Niklas Andersson som ändå framförallt kanske Batanero gör att du placerar honom något högre upp på 12:e plats. Är det så? Ja, så är det. Dels är det ju cupframgångarna här. Före coronan så gjorde ju Mjällby jättebra i cupen. Man slog ju till och med svenska mästarna, Djurgården.
Så att de gjorde det riktigt, riktigt bra i Mjällby där. Sen har man ju också då ett par värvningar på mitten som ska bära laget. Dels är det Batanero som man plockar från Sundsvall. Som var på väg till AIK-året innan men nu inte tog sig dit. Och dessutom Besad Savovic, en oerhört begåvad innermittfältare. Fostrad i Brommapojkarna som också har kommit här nu. Så jag tror Savovic och Batanero, ett mycket intressant mittfält. Mjällby har ju också en hemmafördel tror jag. Man har en mjuk, blöt, riktigt härlig gräsplan och Mjällby ligger långt ner i Blekinge, en bökig resa dit. Jag tror man kommer ta många poäng på hemmaplan och det här är ett lag som jag hissar upp dem lite grann här och skickar upp dem på 12:e platsen. Dock så är jag mycket väl medveten om, eller håller helt med Daniel Olenklint när han säger att det var en svag superetta fjol. Det kan vara så att de här två får returbiljett båda två, både Varberg och Mjällby. Men min bedömning är att Mjällby är starkare. Jag hade väl lite skilda åsikter i alla fall från de lagen. Det femte laget utav botten fem är Sirius och den Niklas har du placerat på 13:e plats. Ja, det är väl ungefär där Sirius brukar hamna. Mm. Det är ett lag som klamrar sig kvar precis ovanför strecken och det känns som det skulle kunna hända igen. Sirius har ju tappat nu några bärande pjäser. Filip Haglund är borta, Robert Åhman Persson är borta. Kvar är Niklas Thol på mitten, det ser jag som ett lite svaghetstecken ändå. Han har gjort det oerhört bra för Sirius länge men han börjar bli gammal. Han hade lagt av ett tag, nu är han med igen. Han ska bära det här laget. Det finns några till. Cisai, bra spelare, Sam Lundholm, Vecchia. Det finns några stycken som är bra men i stora hela lite tunt. Den spelare jag är mest nyfiken på i Sirius är Hjalmar Ekdal. Lillebror Ekdal som... var en sväng i Hammarby förra året, platsade inte riktigt där. Nu tror jag han hamnar på sin rätta nivå. Hjalmar Ekdal i Sirius mittförsvar, om han platsar, kan vara en sån spelare som faktiskt räddar dem kvar ändå. Daniel, vi har ju Henrik Rydström såklart som alltid är en spektakulär personlighet i Allsvenskan. Roligt att ha folk som talar för sig och så vidare. Tror du han har möjlighet att hålla Sirius på säker mark? Jag tror det blir tufft. Mitt främsta argument mot Sirius är att jag tycker att truppen ser mycket tunn ut. Vi vet att det kommer bli matcher väldigt tätt nu, matcher var tredje dag här under en lång period med tanke på att man måste komprimera spelschemat. Så att jag tror att Sirius får tufft med tanke på att man har en tunn trupp och det blir många matcher på kort tid. En liten detalj där som Niklas nämnde här. Det finns ju vissa spelare då som Hjalmar Ekdal till exempel som kanske inte kommer till sin rätt i vissa lag, de större lagen. Platsar inte där. Tror du att han kan blomma ut i Sirius? Ja, men det kan man absolut argumentera för. Ska man säga på travspråk så är han ju välstammad. Har ju verkligen bra gener så att det finns absolut en uppsida för honom i en lite mindre eller mer passande miljö då, absolut. Då har vi klarat av botten fem och vi ska göra så att vi tittar till en kille som är en riktig fotbollsprofil. En kille som tycker om att uttrycka sig och se vad han har att säga om premiärer. Som alla vet, en vår som inte har liknat någon annan vår. En sak som däremot har varit konstant genom hela den här grejen, det är ju vår längtan och vår dröm om att den allsvenska fotbollen ska få dra igång i någon form. Och det är väl som alltid så att när man väl riskerar att missa något eller någon så lär man sig hur otroligt betydelsefullt någon eller något är. Så tror jag för allt har varit med oss som älskar fotboll. Vi har förstått intellektuellt att det finns en massa saker som har varit mycket viktigare än att dra igång den allsvenska fotbollen. Känslomässigt så har vi ju inte slutat älska. Vår passion är lika stark, vår längtan efter kurvan är lika stark, vår längtan efter att få samlas på skrangiga järnbord, dricka en bärs och gå och titta på vårt favoritlag är lika stark. Och nu så ska den åtminstone få börja spela fotbollen, även om vi ännu inte får gå på plats och följa våra lag, så är det ändå underbart att det drar igång. Söndag 14 juni klockan 12 på Studenternas drar allt igång med Sirius från Uppsala som möter igen svenska mästaren Djurgården med Kim och Tolle som för övrigt tränade Sirius för ett antal år sedan som ni säkert vet. Jag tycker att vi ska hålla på något sätt våra hjärtan i kupade händer när vi går in i den här säsongen och vara varsamma och förstå hur mäktigt det är, för nu drar det äntligen igång. Tack så mycket. Ja, fina ord av våran vän poeten Marcus Biro, eller hur? Han är härlig, han är härlig. Mm. Och han kommer tillbaks. Absolut, vi kommer se honom igen i Sverigemästarna såklart. Mm. Vi går över till en sektion som vi kanske kallar Mellanmjölkens land, eller vad säger du Niklas? Det ska man kunna säga. Det finns 4-5 klubbar som känns ganska givna i mitten då. Mm. Och vi ska prata om dem också, nu. Mm. Vi vet inte exakt hur många det är som kommer ingå i detta, men vi börjar i alla fall så får vi se. Och vi har på plats 11, där har du placerat Helsingborg. Varför hamnar de 11? HIF, en storklubb utan storklubbsresurser.
Det är en problematisk situation. Fansen förväntar sig en toppplacering. Man tänker att det här är ett lag som är ute i Europa och så vidare. Det är de ju inte. Det var ett bra tag sedan de var det. De har inte den typen av spelare. Man har ju nu en del gamla veteraner som ska bära det här laget. Det är Andreas Granqvist. Det är Olsson, Martin Olsson. Det är Rasmus Jönsson. Mm. De är väl okej. Granen tycker jag personligen börjar se lite gammal och seg ut. Jag vet inte om han kommer bära ett allsvenskt topplag riktigt. Det finns några nya unga på väg in. Van der Hurk, en holländare som jag tror kan göra lite mål. Alex Tomossi Andersson, en supertalang i många år som nu kanske är dags. Men totalt sett, det här är inget material för topplag. Det finns en livförsäkring dock i Helsingborg som gör att de kommer inte bli ett bottenlag i alla fall. Han heter Olof Mellberg och han är... aggressiv, han är en vinnare, han är en taktisk finurlig, han är en strateg. Han kommer inte att låta HIF sjunka till de farligaste trakterna i tabellen. Det lovar jag. Du är också med dem i mellanmjölkens register, fast du har placerat dem som tia. Vad tror du om Helsingborgs chanser att hamna där i mitten? Ja, det var en jäkligt bra summering av Niklas. Jag känner exakt samma sak. Rasmus Jönsson tror jag inte ett smack på. Granen har ju varit slut i 2-3 år och det är ju frågan hur många matcher han ens kommer att spela med tanke på hur skör han är. Det är Mellberg, vår framtida förbundskapten, som kan rädda det här laget. Annars är det ingenting annat än en tionde eller elfte plats som gäller för Helsingborg, tror jag också. En intressant fråga tycker jag som man kan ställa sig är, ska Granen fortsätta vara med i landslaget? Vad tycker du om det, Daniel? Han har väl, så länge han inte underpresterar totalt, så har han nog den där mittbacksplatsen av Janne Andersson. Han är ju Jannes förlängda arm i det där laget, så att Granen måste nog spela bort sig själv, annars spelar han i EM nästa år. Ja, det verkar, jag tror inte han kan spela bort sig. Det verkar som att Janne Andersson gör samma misstag som alla förbundskapten har gjort. Han håller fast vid sina gamla älsklingar alldeles för länge. Han håller fast vid Granen, han håller fast vid Marcus Berg, han håller fast vid Seb Larsson. De här som har burit honom i en annan tidsepok blir kvar. Självklart ska inte Granen vara med. Vi har ju Pontus Jansson som skulle kunna spela till exempel bredvid Lindelöf. Vi har flera. För mig är det helt obegripligt att Granen är EM-aktuell nästa år. Mm. Jag måste nästan hålla med om det. Vi går över till, du satte dem som tionde, Daniel, och på elfte plats har du istället Örebro. Vad säger de om Örebros chanser i år? Ja, det är väl ett typiskt mittenlag. Har allsvensk rutin, har en tränare som har haft hand om laget ett par år och kan sitt material. Vi har ju även Jake Larsson och Lane där som är spännande spelare. Men högre upp än en tionde plats tror jag inte att Örebro kommer att landa i år. Vad är det som talar för Örebro, Niklas? Att de ändå ska kunna ta poäng från kanske till och med topplagen? Alltså Örebro är ju ändå en klubb, etablerad allsvensk klubb. Det känns som de alltid finns där i mitten som Daniel är inne på. Vi har ju de båda här, tionde, elfte någonting. Axel Kjell, duktig tränare. Ingen mästertränare, inte mästerlig, men en lokalt bra tränare. Det är ungefär så långt det räcker. Man har Nordin Gerzic som vanligt på mitten. Kreativ mittfältare kommer kunna hålla i det här bra. Besara har kommit tillbaka. Teknisk spelare kommer kunna göra det rätt så bra. Framåt har man ju ett embryo till... ett spännande anfall med Jack Lane och Agon Mehmeti. Det här är ju två, en gång i tiden som båda varit, Lane är väl fortfarande en talang, han är väldigt snabb. Mehmeti gjorde ju mål i Malmö i partiminut när han var ung. Spännande spelare, men det här är ju inga som gör en till en guldkandidat, men säkert tillräckligt bra för att som vanligt ligga där i mitten någonstans. Men som du säger då, Lane och Mehmeti skulle ju kunna, om de får det att stämma riktigt bra, då kan de ju bli ganska målfarliga, eller hur? Visst kan de det, men jag tycker det här är två lättviktiga spelare ändå som visst kan det vingla in några mål i någon match här. De kanske kan göra 3-4 mål i en match plötsligt, sen tror jag det kan ta 5 matcher innan de gör mål igen och så vidare. Så att, det är inte alltid en tyngden som topplagets anfallare har, men visst, både Lane och Mehmeti är ju småspännande. Vi fortsätter med en nionde plats. Det är alltså det översta laget på bottenhalvan. Och där har vi Kalmar FF. Vad säger vi om Kalmar FF i år? Det är ju ett mittenlag, men förra året var en stor, stor besvikelse för Kalmar. De fick ju kvala sig kvar. De var ju riktigt illa ute och det tror jag inte de är nöjda med. Nu har de verkligen safeat. Man har gått all in på dåtiden, man har tagit tillbaks. Gamle, trygge, lugne,
Nanne Bergstrand. Det är fjärde gången som han kommer som nytränare i Kalmar FF. Och jag väntar bara på att Henrik Rydström ska dyka upp i sina korta kortbyxor på mitten också. Men han har ju i alla fall Viktor Elm med sig. Det betyder att allt är precis som det ska i Kalmar. Jag tror att Nannes taktiska list, att Elms stabilitet kommer att göra att de kan vara någonstans i mitten. Sen har man några brassar som vanligt. Man har några egna ganska duktiga talanger som vanligt. Jag räknar med att Kalmar undgår kval, men något topplag är de ju långt ifrån att vara. Tror du att Nanne Bergstrand lyckas hålla detta Kalmar någonstans i mitten, Daniel? Jag tror det. Man kom ju fel in i förra säsongen. Det var ju strul med Rydström, om ni kommer ihåg det. Magnus Persson var ju inte rätt man för Kalmar heller. Nu har man Nanne, som Niklas var inne på. Det är väl för fjärde gången. Det som man ska ta med sig med Kalmar är att man imponerade stort på mig under vintern, eller tidig vår här. Imponerade i träningsmatch och i kuppen. Så jag tar med mig det och lyfter upp Kalmar någon placering högre då än Niklas, baserat på att man såg bra ut här innan vi fick det här avbrottet. Enligt Olen Klint alltså, Kalmar är ett lag för övre halvan, på sista platsen på övre halvan. Istället på nionde plats så har du lagt Boråslaget IF Elfsborg. Vad är det som säger att Kalmar kommer före Elfsborg till exempel? Nej, men jag tycker att Elfsborg är det där laget som man nästan alltid blir besviken på. Och jag är ju ingen beundrare, snarare tvärtom, av den gode Thelin. Jag tycker att han har en karisma som knappt är befintlig. Är det Klopps motsats, eller hur ska vi beskriva den gode Thelin? Ja, vad tycker du om Thelin, Niklas? Nej, jag är inte jätteimponerad av Thelin heller. Han funkar väldigt bra i Jönköping Södra. Han fick dem att vinna Superettan och gå upp och etablera sig i Allsvenskan under några år. Var ju bra gjort, men det verkar som han bara funkar där hemma och ingen annanstans. Han är, ja, verkar vara en jävla tråkig och energilös tränare. Jag tycker en rolig beskrivning av Daniel. Jag tror ändå att det är ju sista chansen för honom nu. Han har gjort två tama år i Elfsborg. Det här är en klubb med lite högre ambitioner än vad Jönköping hade. Om han ska bli kvar så måste det bli över halvan nu. Sen vet jag inte om materialet håller för det. Elfsborg har en av Allsvenskans bästa nyförvärv i år, skulle jag påstå. Högerbacken Johan Larsson som kommer tillbaka hem igen. Det är en riktigt, riktigt bra fotbollsspelare som ett tag var med och nafsade på A-landslaget. Det tror jag kommer visa sig vara ett väldigt viktigt nyförvärv. Tidigare stöttepelaren som Samuel Holmén finns ju kvar. Det finns en stadga här, men räcker tränaren, räcker laget totalt för någon toppstrid? Det tror jag inte, utan det blir en mittenplacering igen. Då har vi klarat av den sektionen. Nu har vi ett litet intressant läge, för vi har två lag ovanför detta som vi inte riktigt vet om vi ska placera dem i mittengaggan eller toppen. Ja, vi satt ju här före sändningen och sa, hur många guldkandidater är det egentligen? Vi kom aldrig underfund med det. Ett tag var vi inne på att det finns 5, ett tag var vi inne på att det finns 7. Jag vet inte riktigt, men det är väl 6:an och 7:an här. Vi är osäkra på om de är guldkandidater eller inte. Vi sätter dem på lite kvalplats, kan vi säga, i denna uppdelningen. Vi sätter dem på kvalplats. Hangarounds till guldgänget. Ja. Kan kanske ta plats från någon av de lagen framför sig, kanske. Men förmodligen så hittar vi dem här på plats 6 och 7. Då börjar vi, Niklas, med din sjunde placerade IFK Göteborg. Mm. Varför hamnar de 7:a? Ja, IFK Göteborg, vi sa ju att Helsingborg är en stor klubb utan storklubbsresurser. Det gäller väl IFK Göteborg också. Det här är en ännu större klubb, men också med lite begränsade resurser ändå. Nu gjorde det hyfsat bra, överraskade i fjol och spelade rätt så bra, framförallt under första delen av säsongen. Fortfarande ser jag väl att det är lite gamla spelare här. Jakob Johansson har kommit tillbaks, han hypas mycket nu. Vi har Robin Söder. Det är en del sådana här gamla nyckelfigurer som jag inte har jättestort förtroende för. Rätt som det så kan ni se på att Marcus Berg och Bjärsmyr dyker upp också. Och då tror jag att Blåvitt är illa ute. Det som är kul med Blåvitt är att man har lite söner, lite ättlingar till gamla stjärnspelare. Vi har sonen Alexandersson, vi har sonen Wernersson, vi har sonen Erlingmark. Och det är ju lite kul att de bär traditionen vidare ifrån tidigare. Men är det här en guldkandidat? Nej, jag tror att Blåvitt tror att de är en guldkandidat. Jag ser det nog inte så ändå. Nej, jag tror att de kan ta någon plats högre upp bland de topp 5 som vi kommer till sen, Daniel Lohenklint, eller hamnar de 6-7 någonting? Du har satt dem som 7:a. Mm, landar på 7:e plats, men det är inte så långt upp till lagen framför. Och jag vill ju hylla Jakob Johansson där. Jag tycker att han har en enorm högsta nivå. Det var ju en ordinarie spelare i landslaget bara för några år sedan. Tyvärr olyckligt knäskadad, men får han några matcher här nu, han kan fasas in lite snyggt och klara av den belastningen, så tror jag att man har en ruggig spelare i honom, och det kan faktiskt vara Allsvenskans bästa spelare under hösten, så länge hans fysik håller.
Vi går vidare till dig, Daniel Olin-Klint, och tar då det andra laget som vi sätter lite på kvalplats, eller vad man ska kalla det, och det är BK Häcken från Hisingen. Är sexa ett bra resultat för BK Häcken, tycker du? Skulle de vara nöjda med det? Ja, jag är rädd att de är det. Häcken hypas ju ganska ofta, men har ju väldigt svårt att leva upp till den hypen. Och, ja, jag tror inte att Häcken slutar bättre än sexa i år heller. Ska jag hitta någon fördel, en konstig sådan kanske, men ni ska ju tänka på, eller vi ska tänka på, att det är ju inga hemmafans här nu under sommaren. Inga fans överhuvudtaget. Och Häcken då, som knappt har några fans, ja, det är ju ingen större nackdel då att det inte finns några fans överhuvudtaget. Så att, det är möjligt att den här perioden utan publik nu, vi får se hur lång den blir, är gynnsam för Häcken i förhållande till andra konkurrenter då som har ett fanatiskt hemmasupport. Ja, det vi har haft här nu, Niklas, under senaste månaden, tysk fotboll och annat, där har vi sett resultat som visar på att det är svårare att vinna som hemmalag. Man har inte lika stor fördel, och kan man säga att det beror på att de storlagen är beroende av sina supportrar mer än vad de smålagen är? Ja, beroende, men det är klart det blir en liten extra växel när du har det där larmet med dig, och jag tycker Daniels poäng är lite rolig här faktiskt. Det kanske gynnar Häcken, märkligt nog, omvänt nu då, att man inte har så mycket fans i vanliga fall heller. Sen är ju det märkliga är att jag tror att om vi blir 100 år, vi här i studion, en del kanske tror att vi är det, men det är vi bara halvvägs ännu så länge. Men om vi blir 100 år så tror jag ändå aldrig vi kommer få se Häcken vinna Allsvenskan. De spelar trevlig fotboll, de har det väl planerat, de gör det schysst och roligt och bra år från år, och alla nämner att de ska ha topplag. De har ingen vinnarkultur. De tror inte ens på det här själva, tror jag. Andreas Alm är skitbra tränare, allt är bra välordnat, de har fint spelsystem, de har många duktiga lirare, men Häcken, de vinner bara inte Allsvenskan. Men de har några intressanta förvärv här bakom. Man har ett par anfallare nu, en finne och en norrman. Alexander Söderlund, det låter väldigt svenskt, men han är norrman, kommer från Rosenborg. Jesse Tuominen, som man har hämtat i Bate Borisov av alla ställen, ett vitryskt Champions League-lag. Jag tror att Tuominen och Söderlund mycket väl kan tänkas fylla luckan av Paulinho, som många annars har oroat sig för. Man har ju flera ganska etablerade mittfältare också, Falsetas till exempel, som är en spelare som har mycket allsvensk rutin. Viktor Lundberg är en annan. Det är ett bra lag det här. Det enda som talar emot är att Häcken kan inte vinna. Ska vi ta en liten sväng på det, Daniel? Om vi säger att vi plockar bort Paulinho, som varit så dominant och som varit en sån viktig spelare för Alm. Kan det ha varit så att om man flyttar på honom att de andra spelarna höjer sig några procent? Vad tror du om det? Så kan det ju absolut vara. Kommer ju även att vara intressant att se de matcherna just mot Hammarby, med tanke på att det har varit infekterat då att Paulinho valde Hammarby. Så att vi kommer i alla fall se ett hypertaggat Häcken i två matcher den här säsongen, och det är de båda mötena mot just Hammarby. Då är vi klara med den lilla mellansektionen kanske. Vi får se om vi har rätt i de förutspåelserna. Vi går in på topp 5, och där är våra två experter överens. Ska vi börja med dig, Daniel? Varför placerar du AIK på femte plats? Ja, det kanske är tufft tycker många, men vi har ju en tränare här, Rickard Norling, som jag förstår det har mer eller mindre tvingats av sin ledning spela en betydligt mer offensiv fotboll. Vi vet att AIK var väldigt svaga framåt här under fjolåret, och nu ska man spela offensivt. Man ska spela Gasperini fotboll, alltså en 3-4-3, men jag ser inte det materialet. Jag ser ingen Papagomes, jag ser ingen Zapata, jag ser ingen Illichic. Så att, jag tror att AIK får vara nöjda med en femteplats den här säsongen, även om säkert många AIK-fans fortfarande tror på guld. Om man lyssnar till Niklas här, hur stor del är det som ledningen har bestämt detta, Rickard själv och kanske supportrarna, som har pressat fram att AIK ska spela mer offensiv fotboll? Ja, så tror jag det är. Mm. Om man ska ha Rickard Norling som tränare, så får man nog finna sig att då blir det väldigt tråkig fotboll. Det blir hängslen och livrem och sele. Det är Rickard Norlings trademark. Han har tagit ett SM-guld med AIK. Det är så han organiserar sina lag. Han har aldrig stått för någon glad fotboll. När man nu ska tvinga Rickard Norling att spela rolig fotboll, så undrar jag om det inte blir lite error i systemet alltså. Han har ju dessutom haft bättre material några tidigare säsonger när han valt att inte spela särskilt roligt eller offensivt. Nu ska han göra det med ett lite sämre material. Många åldrade nyckelspelare, Kolbein, Sigthorsson, vi har Sebastian Larsson, vi har Adu, vi har Per Karlsson. Det vimlar av ålderstigna AIK som nu då plötsligt ska börja spela rolig fotboll. Jag har svårt att få ihop det här ekvationen. Jag tycker de ligger lite fel i timing. Jag tror det kommer bli sura AIK-fans som vill ha förklaringar på en det ena och det andra. Och Norling riskerar att tappa sin identitet lite grann.
AIK är en av fem guldkandidater, men även att jag i många, många år har haft årskort hos AIK och har den här säsongen också, kanske inte ens får gå dit fast när jag har årskort. Jag har svårt att se att AIK tar guld i år faktiskt. Man ser en liten tendens i AIK att de har plockat upp lite mer unga spelare. Vi har Robin Tihi, Erik Karl, Bilal Hussein som är nu etablerad såklart. Men det finns en Erik Ring där. Det finns fler spelare som gör anspråk på att trycka på lite underifrån. Kanske som i en förhoppning att göra en föryngringsprocess. Kommer de att spela någonting i år? Nej. Norling gillar inte det. Han har en tradition av att sätta roliga tekniska spelare i frysboxen. Han kommer inte att stimulera de här killarna. Han har ju varit oerhört hård mot Sakko Yllytuppa, mot Simon Tern, mot Nicola Stefanelli. Alla sådana tekniska, unga, roliga spelare som kommer, det gillar inte Norling. Det är inte hans bag alls. Han går på tuffa, etablerade, mer fyrkantiga namn. Han kommer inte att stimulera de här killarna. Han har ingen nytta av dem. Vi får se vad som händer under året. Men det kan ligga något i vad du säger, Niklas. Vi går vidare till de som hamnar på fjärde plats. Du tror alltså att IFK Norrköping placerar sig på platsen över AIK. Varför då? IFK Norrköping är alltid topplag. Det har vi lärt oss. IFK Norrköping är en maktfaktor i svensk fotboll. Man har nu en väldigt fin åldersblandning i laget tycker jag. Isak Pettersson, kanonfin målvakt på väg uppåt. Simon Tern, den underbara Simon Tern. Både som spelare och som lagmedlem. Jag skulle säga att han är Sveriges eller allsvenskans bästa lagmedlem. Han är otroligt bra för stämningen om lagen han finns. Han är dessutom en duktig mittfältare. Man har fått hem ett par gamla Janne Andersson-älsklingar. Jag tänker på Alexander Fransson och Totte Nyman. Det var två spelare som han fick fram under sin tid där. Jens Gustafsson fortsätter att bygga i samma anda som Janne satte. Han gjorde ju, eller gjorde Norrköping alltid ett topplag, men han tog tillbaka dem till toppen och till guldet. Jens Gustafsson bygger vidare på det här. Norrköping har ett jättefint lag. Jag ser inte att det är ett mästarlag, men jag har lagt dem på en fjärde plats. Jag blir inte förvånad om de blir högre än så. Det här är ett lag för den översta toppen. Och jag undrar, du har placerat dem som fyra också, Daniel. Jag undrar också, vad skulle kunna tala för att de tar en plats högre upp än fjärde plats? Och varför lägger de fyra? Jag var också snuddande nära att flytta upp Norrköping i attack, men de hamnade på en fjärde plats. Men precis som Niklas säger, det finns kvalitet över hela banan. En duktig tränare, och det är ju ett lag som kan spela med lite mindre press då än de stora klubbarna i Stockholm och även Malmö. Så att Norrköping har, som nästan alltid, allt att vinna och väldigt lite att förlora. Då återstår alltså bara en topp trio, och där har Daniel Olenklint valt på tredje plats att placera de regerande mästarna Djurgården. Vad kommer det sig att de tappar två placeringar i år, Daniel? Ja, men det var väl en liten överleverans i fjol. Den kunde ju också profitera på att de andra lagen i toppen spelade i Europa, och det gjorde inte Djurgården, så det var en fördel förra året. En intressant faktor här är att Danielsson, den överlägset bästa mittbacken i allsvenskan i fjol, blev ju såld till Kina för stora pengar. Men det låter faktiskt som att Djurgården med lite tur kan låna honom här en bra bit under säsongen. Det skulle vara ett jätteplus om Danielsson kan ansluta. Och vi har ju även Berg som ju blev opererad här under förra året, och det är väl närmast att betrakta som ett nyförvärv att han nu är i full träning. Och han kan ju både spela mittfältare eller mittback, så att en frisk Berg är ju som ett nyförvärv för Djurgården i år. Niklas, du har placerat de tre också. Skulle du omvärdera det ifall Max Danielsson kommer hem igen? Faktiskt skulle jag nog inte det. Marcus Danielsson gjorde ju, han var bästa mittback i allsvenskan i fjol. Det var väl värre än så. Han var väl bästa spelaren i hela allsvenskan till och med. Så han var ju väldigt viktig. Men jag tycker ändå att Djurgården har en väldigt, väldigt bra backlinje även utan honom. Jag tror att Jakob Une Larsson är beredd att ta över som mittbackschef. Han har runt sig några väldigt bra spelare. Vittry till exempel, Tjeck. Vi har också Jonathan Augustinsson, lillebrorsan. Jag tycker att Djurgården har en väldigt fin backlinje också utan honom. Det som får mig att ändå dissa Djurgården något, om man nu dissar någon som har lägger trea, vet inte, det är precis det Daniel var inne på, att fjolåret var nog en överprestation ändå. Det var ett absolut maxutfall. Man har flytt en del matcher, fick med sig några extra poäng som man kanske inte riktigt hade förtjänat. Det är så det måste gå till för att vinna allsvenskan. Men att ha det där flytet, det där enorma stämmet och flowet två år i rad, brukar inte vara möjligt. Det är sällan som ett allsvenskt lag försvarar sin mästartitel. Och jag tror det blir svårt för Djurgården också. Då har vi dem på tredje plats. Vi har alltså en toppduo kvar. Och lite roligt tycker jag att det är att vi har olika åsikter mellan Niklas och Daniel här. Vi gör så att vi börjar med Niklas. Vi gör så att vi tar de som du tror blir mästare först. Och det är Hammarby,
Varför tror du Hammarby vinner SM-guld 2020? Jag drämmer till med Bayern. Ni vet hur det är. Hammarby kan inte vinna. Det är något som fansen, till och med de egna, ibland brukar sjunga. Hammarby kan vinna, därför att ingen begär det av dem. Det finns en massa andra toppklubbar som har press på sig. Hammarby har ingen som helst press på sig. Det är ändå ingen som tror på dem riktigt. Men Hammarby har ett superlag just nu. Det finns ett enda hinder. Det är om Zlatan skulle börja spela med dem. Jag tror faktiskt inte att Hammarby vill det eller behöver det. Det är bra att Zlatan är ägare. Han skapar tryck runt klubben. Han skapar snack här. Men Zlatan behövs inte på planen. De har redan ett sånt drag, ett sånt flow. De har en massa bra anfallare till exempel då, man har Paulinho, man har Tankovic, här finns och Aron Johansson, det finns en massa Kasaniklic, det finns en anfallskraft som är enormt fin. Som vanligt med Hammarby så är det ju mest frågetecken såklart i defensiven, det är det alltid för Bayern, det är lite klacksbackar och grejer och det är målvakt och backlinjer, lite frågetecken, mittfält och anfall skitbra. Men det finns ju en extra effekt här, den i särklass bästa tränaren i Allsvenskan, han heter Stefan Billborn. Han är mycket bättre än alla andra. Han är ung, han är girig, han är på väg uppåt. Och han är en taktisk professor. Han kommer inte att låta Hammarby släppa in några mål. Jag tror Bayern vinner Allsvenskan. Mycket intressant att se. Vi ska se om våran Skånevän Daniel Olenklint håller med om först och främst om Zlatan skulle vara en försvagning i Hammarby. Tycker du det? Ja, jag är tveksam till det. Jag har ju varit tveksam till att Zlatan kommer att spela någon mer minut i Allsvenskan överhuvudtaget. Nu har väl även den här senaste skadan i Italien gjort att de chanserna har väl minskat ännu mer. Så att jag tror att det stannar vid en hypotetisk fråga om Zlatan spelar eller ej. Jag drev ju den teorin ganska hårt i Europamästaren här. Att jag tror att Zlatan kommer att börja lira Hammarby för att provocera Malvin-fansen. Även jag har väl börjat tveka en aning nu med den här sista skadan. Jag undrar om inte den kanske ändå sätter sig i huvudet både på Hammarby och på Zlatan och allt möjligt. Jag är inte riktigt lika säker längre. Jag tror det verkligen vi var på väg ditåt. Men det som alltid i vaden så kanske inte blir någon Zlatan. Men som sagt var, det påverkar inte mitt tips. Zlatan eller inte Zlatan. Jag tror att Hammarby har en god chans att vinna Allsvenskan ändå. Olenklint säger nog att de har en hygglig chans att vinna. Men du placerar dem ändå tvåa. För din etta är Malmö FF. Kan du förklara varför? Ja, det stämmer. All respekt för Hammarby. Det är ett spännande projekt som Billborn har på gång. Men jag tycker ändå att man måste ranka Malmö FF etta. Laget har klart större resurser. Man har en tränare som är väl scoutad. Jag tror på Jon Dan Tomasson till motsatsen bevisas. Och för att ytterligare visa sin maktposition så värvade man ju Ola Toivonen här för några dagar sedan. Ola är dock inte spelklar till premiären. Han behöver ett par, tre veckor för att bygga sin fysik. Men spelare för spelare. Om inte Jon Dan Tomasson gör bort sig kapitalt så ska Malmö defilera hem Allsvenskan i år. Vi har ju en person här i studion som kanske inte 100% håller med om allt vad du säger där, Daniel. De har inte lyckats ta guld på några år, vilket varit en besvikelse. De är favorit i de flesta ögon. Du placerar dem som tvåa, Niklas. Det finns ett oerhört tryck på Malmö FF. Det här är ju den i särklass rikaste, starkaste klubben i Sverige just nu. Har varit en ganska lång tid. Det är mästarna. Allt vilar på dem. Men de har misslyckats två år i rad. Jag tror de kan göra en tredje gång. Precis på grund av också, förutom trycket, två av de personerna som Daniel nämner. Jag tror ingenting på Jon Dahl Tomasson. Han var en väldigt rolig spelare, en pigg forward med Milan-meriter och annat. Som tränar han väldigt oprövad. Jag hör att det redan knorrar i Malmö-truppen. Det är en del mäktiga, etablerade spelare som inte är helt övertygade om Dahl Tomassons storhet heller. Där har vi ett orosmoment. Ett annat orosmoment har vi ju i Ola Toivonen. Vad håller ni på med? Det är fullt av bra anfallare i Malmö redan. Där finns Marcus Antonsson, där finns Målins, där finns Kiese Thelin. Där finns en av svensk fotbolls största talanger, 18-årige Tim Pritcha. Radde Pritchason, han skulle slå igenom i år. Han skulle ta Allsvenskan med storm och sen ut i Europa. Nu blir det inte så. För in kommer Ola Toivonen. Han är gammal, han är dålig, han är sur, han är grinig. Grin Ola kallas han redan förra gången han var i Malmö, han var 22 år. Nu är han 12 år sämre. Nej. Det kallas vinnarskalle. Daniel, tror du att Ola Toivonen kan höja Malmös standard? Ja, det tror jag. Det är klart att Ola Toivonens karriär är på en dalande fas, men jag är övertygad om att Ola vill avsluta sin karriär med ett SM-guld och han är mognare än vad han var för 10-12 år sedan när han kallades Grin-Ola. Jag tror att han kan omsätta den energin till att han verkligen kommer att pusha laget till nya segrar. Och det är ingen ny Rosenberg,
Men det är fortfarande en bra fotbollsspelare och en bra värvning för Malmö här. Malmö har ju ett fruktansvärt bra mittfält. Man har ett rätt så bra försvar. Man har ett helt enormt mittfält. Man har 6-7 mittfältare som alla är topp 10 bland hela seriens mittfältare. Det spelar ingen roll om någon är skadad, om någon är borta, om någon är avstängd. Man kommer ändå ställa upp med det bästa mittfältet i varje fotbollsmatch man går ut till. Det är en väldigt, väldigt bra förutsättning för att man kommer att dominera spelet och så vidare. Anders Christiansen som är lagkapten i Malmö i år är förmodligen seriens bästa spelare när han är i form och han får förtroende som det verkar bli nu. Då. Rosenberg kommer att saknas, så är det ju. Rosenberg är en spelare som man inte kan ersätta, en karaktärspelare som är one of a kind. Han kommer att saknas däremot, och om man tror att Toivonen är någon ny Rosenberg, då har de problem. Då har vi faktiskt dragit igenom alla de 16 lagen och kanske skulle man kunna höra något från Daniel Olklint som ändå tycker om att spela. Finns det något värde i att spela på Malmö som slutvinnare av Allsvenskan 2020 och vilket odds ska man ha i sådana fall? Jag tycker att kan man hitta odds till 2,50 eller däröver så ska man spela Malmö. Malmö har en bit över 40% att vinna Allsvenskan enligt mig, så att får jag 2,50 på Malmö så spelar jag. Jag vill ju höra lite grann hur du resonerar, Niklas, runt vad man ska sätta för odds då på Hammarby som vinnare och om det, vad är spelvärt egentligen? Ja, det är klart att Hammarby är ju ett mer överraskande val, ett krånglare val. Alltså så ska man ju ha ett högre, även om jag nu tror på Hammarby så ska man ju ha ett högre odds på Hammarby än vad man ska ha på Malmö. Jag skulle säga att Hammarby har väl ändå inte någonstans mer än 15-20% chans att vinna Allsvenskan. Vilket betyder att jag skulle vilja ha över 5 gånger, kanske till och med 6 eller 7 gånger på Hammarby för att spela pengar på dem. Mm. Det får man inte. Jag har sett hos spelbolagen nu så står de kanske i 4,5 någon gång. Någonting. Och det tycker jag är lite lågt ändå för ett så trots allt konstigt val som Hammarby. Ni vet allt det där, Hammarby kan inte vinna. Så, nja. Jag tror på Hammarby. Jag tycker det är ett kul tips, men jag är inte beredd att investera min samlade förmögenhet på detta. Nej. Det låter bra det. Jag tror också och vet att så fort serien är igång, vi får lite matcher i kroppen och får titta lite på vad lagen har för spelare, då kan vi ge lite bättre oddstips och sådär. Så att vi ser fram emot det. Vi ser fram emot det. Verkligen. Mm. Du var inne lite grann på ett ämne som vi vill ta i vår avslutningsfas här, och det är potentiella tränare att få sparken. Ja. Kan det vara så att om det inte går rätt för Malmö FF, Jondal Tomasson, tror du att han kan få svårt att sitta kvar i sådana fall? Ja, men alltså, det är hög risk att vara tränare för Malmö FF. Allt annat än första plats i tabellen betyder att man hotas av sparken. Så självklart kan han vara en sån som är i risk. Det är väl samma för Rickard Norling. Malmö och AIK, det är ju två klubbar där man inte tolererar något annat än absolut toppstrid. Men det jag tycker ändå ligger risast till är faktiskt inget av topplagen, utan det är ju Ian Birchnall i Östersund. Det här är en klubb som ändå har blivit bortskämd med framgångar under de senaste åren, som nu har ett risigt material som högst sannolikt kommer att hålla till i botten. Där finns ingen tålamod, där finns ingen fotbollskultur, där finns ingen fotbollskunskap riktigt runt klubben. Jag tror att Börsnolls hänger riktigt löst till, även att han inte har material för det här. Går vi till Daniel Olklint. Vem tror du hänger löst vad gäller de 16 tränarna i Allsvenskan? Ja, men jag landar nog i Tomasson. Talar lite emot mig själv där. Jag tror ju att det här kommer att sluta i ett SM-guld. Men det är ju också så att sannolikheten för att det blir en flopp, den är ju också överhängande i Malmö såklart, med tanke på den kravbild som finns. Och precis som Niklas var inne på, det har ryktat som lite gliringar i truppen redan. Om inte Jon Dahl kan lösa det och poängen inte trillar in, så kan det bli en diskussion kring hans status. Så att ja, jag sätter ju Tomasson i båda vågskalarna. Antingen blir det succé och SM-guld, eller så blir det fiasko och han riskerar att få sparken. Mycket bra. Vi har en annan kategori som alltid är intressant, och det är vem som blir skyttekung. Och det är väl kanske väldigt svårt att säga det i år. Daniel, har du någon helt klart uttalad skyttekungskandidat i någon av lagen? Ja, jag har ju svårt för det här spelet. Jag har ju genom åren spelat spelare i skytteligaledning som både har blivit skadade, en har blivit sålda för att de har gått så bra. Så att det är ett jobbigt spel det där. Men jag vet att folk gillar att spela på det. Jag kan nämna Paulinho. Jag tror att Hammarby kommer göra väldigt många mål även i år. Om Paulinho får hålla sig skadefri, då är han mitt bud till skytteligavinnare. Och ut till Niklas som har några fler på tapeten som potentiella skyttekungar. Vilka är detta? Ja, men jag tittar i Stockholmslagen. Jag tycker det finns ett antal personer här som ser farliga ut. I
Mitt mesta tips då, Hammarby, så finns ju då Paulinho naturligtvis, men det finns ju också flera kandidater. Kasaniklic har en del till och med nämnt, det kanske jag tar i, men Tankovic i alla fall. Jag tycker både Tankovic och Paulinho är skytteliga segrarkandidater. Sen tycker jag att det också finns ett par stycken i Djurgården, både Kalle Holmberg och Emil Kujovic. Tycker jag ser väl så vassa ut som den de skulle försöka ersätta här nu, Boja Turay. Jag tycker både Kalle Holmberg och Kujovic har minst lika hög potential som målskyttar. Så jag ser ett par stycken i Hammarby, ett par stycken i Djurgården. Måste jag välja en av de här så lutar jag lite åt Kujovic. Han var ju otroligt vass i Norrköping för några år sedan när de tog guldet. Sen har han varit borta ett tag. Jag tror han är på väg mot formen igen. Jag chansar på Kujovic. Om man ska väva in någon liten joker beroende på om man håller eller inte, skulle jag säga är den som är potentiellt bästa anfallaren i Allsvenskan skulle kunna vara Kolbeinn Sigthorsson. Vad säger du om det, Niklas? Håller du med om det? Om Kolbeinn Sigthorsson startar 10 matcher i Allsvenskan, Rickard, då ska det bli en brakmiddag för dig och jag står för kostnaden. Kolbeinn Sigthorsson är en jättebra fotbollsspelare, men han är en glaslirare och för gammal, och att han skulle starta så många matcher så han får ihop en skytteligaseger, det betraktar jag som mikroskopisk möjlighet. Där ser man, det ser man. Vi får se. Jag tror Kolbeinn har chansen då. Vi avslutar med det sista, och vi kommer under säsongen att dela ut något vi kallar för omgångens ostskiva. Eftersom vi inte har spelat någon omgång än så får vi ta någonting allmänt. Daniel, finns det någon som förtjänar ett gult kort, en ostskiva? Nej, jag är inte så inne på att såga någon idag, men jag kan berätta några andra saker. Och det är ju att i år så krävs det faktiskt 4 gula kort för att bli avstängd mot tidigare 3. Mm. Så att de här råskinnen som ligger och skaver och drar på sig gula kort, ja, de kommer få lite mer speltid den här säsongen. Man ska även tänka på, vill jag nämna igen, att det är ju ingen publik. Av tyska ligan att döma så kan vi dra vissa slutsatser, inte alla slutsatser, men vi kan i alla fall konstatera att så här långt har hemmalagen haft det svårare i tyska ligan. Det kan man ha med sig i Allsvenskan när den startar igen utan publik. Och sen är det faktiskt så att man får göra 5 byten i år. Tidigare 3, men i år får man byta 5 spelare i varje match. Där tycker jag vi har en mycket intressant idé av Niklas Andersson som har en idé till att lösa detta. Evinnerliga bytestrams. Jag fattar inte detta, med, alltså 5 byten, det är helt okej för mig med 5 byten. Om man slipper sitta och titta på dem, varför stoppar man spelet när man ska göra byten i fotboll? Varför ska hela arenan eller publik där, eller hela fotbollsvärlden eller alla vi tv-tittare, varför ska vi sitta och vänta medan en snubbe i de som leder släpar sig ut och någon annan kommer in? Kör byterna flygande bara. Det finns en fjärde domare på matcherna. Han kan hålla reda på hur många byten de har gjort. Det är ingen som kommer att fuska med det här. Gör byterna medan spelet håller igång. Det får tränaren att lösa så att man byter på strategiskt smart sätt. Stanna inte spelet för det. Jag begriper inte skälet till detta. Ändra omedelbart. Sen kan jag ha 5 byten. Men nu kommer det bara bli jobbigt med 5 byten. För då ska, är det någon jävel som ska hålla på såsa ut. Man blir galen på det. Jag håller verkligen med om det, och det är något som kan skötas med teknik, med grafik för de som tittar på tv. Man kan få helt klart för sig vem som går ut och vem som går in om man bara löser det systemet. Det är väl en utmärkt idé. Håller du inte med om det, Daniel? Absolut, till 100%. Det finns få saker som är så provocerande som de här utstuderade bytena i 85:e minuten och senare när man ska dämpa tempot för att hålla en ledning. Snabba byten, kör den gamla klassiska handklappen som vi gjorde när vi var pojklagsspelare. Det funkar utmärkt. Fjärdedomaren tar hand om registreringen och så är matchen igång igen. Jag är helt på Niklas linje där. Om man nu tänker sig att det är 2 lag som är nöjda med ett oavgjort resultat på sista 10 minuterna, så ska de alltså byta 10 gånger sista 10 minuterna och båda maskar. Det kommer bli odrägligt. Jag kommer inte orka se slutet på de matcherna. Nej, det är inte omöjligt att de kommer att i alla fall prova någonting i den riktningen. Jag förstår kanske inte var, att de kanske inte dela ut gula kort till de som inte springer ut om de inte har en uppenbar benbrott. De har ju börjat med det här att man kan gå ut nu på andra sidan och sådär, men det är en marginell förbättring. Ja. Jag förstår än en gång oerhört, inte. Stanna inte spelet. Oerhört ointressant. Kör att se bara. Också. Ja. Absolut. Men vi har då såklart, du är en vän av uppseendeväckande saker, så jag tycker du avslutar med din ostskiva då. Vad är ostskivan den någon gång? Ola Toivonen! Det är ju inte bara gult kort, det är orange kort till Malmö FF för en så tråkig värvning. När man sätter stopp för en massa stjärnor man redan har med en gammal, ointressant spelare. Sluta! Ja.
Det återstår att se, Daniel, om det är så att Ola Toivonen kan tillföra något till Allsvenskan, till Malmö FF och till hela Sverige när han kommer hem. Vi har alltså klarat av ett premiärprogram, Niklas. Det har blivit bra, tycker jag. Intressant. Mm. Såklart lite långt. Man kan också lyssna på oss i den nya podden som också ges ut varje omgång. Vi kommer alltså ut varje onsdag. Varje onsdag, klockan 12.00. Klockan 12.00 kommer Sverigemästarna. Ja. Daniel, känns det bra? Det känns jättebra. Jag kommer att se varenda minut av samtliga matcher här i den här omgången. Så att vi har mycket att prata om även nästa vecka. Ja, det låter jättebra det. Då tackar vi för idag. Det var ju mycket härligt att få igång Sverigemästarna. Och vi ser såklart fram emot en underbar säsong. Och att ni är med oss här i Sverigemästarna. Vi ses nästa gång. Hej då!